Vi pratade jättemycket igår kväll om att leva veganskt. Men du har alltså valt att kliva av det tåget. Ja, det där var ju inte riktigt frivilligt heller. Jag gick gastronomiprogrammet i Umeå och då var jag där med Gert Klötzke. Jag känner till honom, gastronomins gudfader, svensk. Han som under 90-talet så fick han svenska kocklandslaget att lyfta väldigt mycket och de var en guld och sådär. Han hade Stadshotellet i Mariefred, va? Ja, också, och sen så, vad heter det? Ja, men lite annat. Så han var en så stor, jag skulle säga gastronomins gudfader under 90-talet i alla fall. Han kom fram till mig och sa så här: Sara, om du ska bli kock på riktigt, om du ska gå upp på den här nivån, då kommer ingen någonsin kunna ta det seriöst om inte du äter kött. Det här, det var ju ganska jobbigt att höra. Mm. Och sen så förstår jag också någonstans vad han menade. För just då var det nämligen så att vegetarianer och veganer var ju någonting man såg lite snett på. Mm. Något såhär liksom lite fjantigt och töntigt och moraliskt konstigt. Så här, kom inte här och tryck ner det här i halsen på mig. Jag gillar att äta kött liksom. Mm. Fast man inte sa något. Man sa bara, det finns något vegetariskt. Mm. Så det var ju den tiden. Och då så någonstans förstod jag vad han menade, att man måste börja smaka på grejer när man lagar någonting och tar betalt för det. Det är ett hantverk och det är en teknik. Och då måste man ju veta vad slutresultatet någonstans är. Visst. Sen så trycker inte jag i mig liksom kött varje dag för det. Mm. Jag bara... Ja, min fru är vegetarian och när hon lagar kött till oss i familjen så är jag alltid lite sådär... Ja, vad... Jag skulle aldrig laga mat utan att smaka på maten. Liksom. Det är ju det är helt galet. Det är faktiskt helt galet. Och laga mat som jag inte kan stå för. Så ja. Det är inte som att vi inte kan äta. Alltså, jag har väl inget emot. För mig är inte det något viktigt att det är kött. Liksom. Ja. Så jag kan verkligen fatta det där. Men vad heter det? Finns det inga stora framgångsrika veganska kockar, va? Jo, det kommer ju nu. Ja. Jättemycket. Den här trenden med att äta växtbaserat, den är ju verkligen sten. Alltså, den är så... Men ångrar du lite att du sålde din själ till Klötzke? Nej, inte alls. Jag tycker, ja, men jag är, för mig så spelar det ingen roll vilken trend det är. Nej. Egentligen. Jag gillar ju att laga mat och jobba med teknik. Ja. Så det är ungefär som att... ja, jag vet inte hur man ska kunna jämföra det. Liksom, men det handlar ju liksom om att gå från en kommersiell värld ska säga, alltså, till ett annat. Det skulle jag aldrig gå in i min yrkes... Nej. Liksom roll. Nej, just det. Man kan förklara det på ett enklare sätt. Men däremot tycker jag att så här lite mer moraliskt ska man tänka lite på det. Dels i kök när man jobbar, hur man använder och man svinnar mycket kött, att det är ändå ett liv liksom man har. Att kanske försöka, men det har kommit, det är också en trend, nose to tail. Mm. Liksom att man ska äta hela djuret och man ska ta vara på allt och inte bara plocka filébitarna. Mm. Men det var ju så det var när jag var uppe i gastronomiska världen i fine dining, då var det ju bara att det skulle vara prime cuts. Mm. Och då var ju så här, vad gör man med resten av djuret då? Liksom, mal ner lite färs. Mm. Så det låter lite tråkigt. Mm. Och lite slösigt liksom. Verkligen.